Okej, men jag behöver väga upp lite. Mäta upp lite vatten. Men det är ju inte med i tiden. Eller? Såklart det. Såklart det. Fuskar du nu? Ja. Skitsamma. Hej och välkomna. Världens snabba stipa. Klara. Hej och välkomna till världens snabbaste IPA. Vad skulle du kalla? Numab. Numab Zero IPA. Ja, precis. Ja, idag ska vi köra, jag försöker göra världens snabbaste IPA. Jag hoppas gå på en timme ungefär. Så vi kör ingen mash och ingen boil överhuvudtaget. Utan vi kör bara maltextrakt, vatten, 100 grader, kyl ner, jäst, klar. Och sen ska vi torrhumla skiten bara. Ja, bara torrhumling. Det är ju världens snabbaste bryggdag egentligen. Ja. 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 Nästa gång kanske vi ska köra kvikgäst med stället som den görs ut på 3 dagar. Så går det ensam. Men vi börjar med detta. Vi börjar med vattnet. Sätter du ut någonting? Vänta. Klara. Färdiga. Kör. Hur många liter är det vi ska göra? 9 liter. Jag fick justera lite. Vi köpte för lite maltextrakt. Så vi får köra en lite mindre vad jag tänkte. Och den kör på, det är så extra power här, jag vet inte. Det är Jakobs spis, den har 9 och sen något extra steg som bara är power. Det är det som gör power. På cirka 10 minuter. 10 minuter. 80 grader. Den snabbaste. Baka på kak. Fan, vad sett det luktar, ja. Kissigt. Ja. 20 minuter har gått. Den kokar. Ja, det är ganska snart alltså. Ganska snart. Luktar världskrav. Nu kokar det. 20 minuter, 50 sekunder. Är du beredd att röra om? Med vadå? Rör om. Ja. Alltså, vi vet inte alls hur det här kommer att bli. Jag bara kör. Hur mycket är det? Exakt. Har vi publiken här? Det är dumma teamet. Och jävlar, den kletar ihop. Oj, redan men det är med den för fan. Du har fastnat i boken. Du får röra. Jävlar vad klibbet det är. I med allt. Alltså, vi har ju ingen aning om hur det här blir. Alltså det, jag kan säga, man måste kanske koka detta en timme efter man använder dem, inte exakt, det vet vi inte. Men vi tänkte att vi bara kör ner det. Jag tror inte det. Fan vad sött det luktar. Vad är det luktar? Popcorn. Kola. Nej. Sockerbarn. Ja, men ja. Jag närmar dig, jag vet inte. Maltextrakt luktar. Så det är upplöst. Nej, kolla, det är klumpar sånt ju. Ja, men det får en liten slaja. Denna produkten är gjord för att brygga öl hemma. Så, nu bubblar det här. Så, ska man det upplöst då? Ja, det märker man annars. Ja, nu är det ganska mycket skum här. Ja, men stäng av plattor. Det kändes som att det här kan vara. Det ser ju ut som öl i alla fall. Eller en mäsk. Kyler vi bara ner skiten med gästen. Sen är det klart. Jag och torrhumlingen senare. Fan, det känns konstigt alltså. Vi får se vad detta blir. Vi får se om det här blir riktbart eller inte. Crazy brewery. Så. Lite så här cool. Yes. Åh, oh, jävlar! Den här nästa! Yes! Jävlar! Hög effektivitet i koket idag. Och mäskningen. Kom igen! En minut kvar! Till vadå? Till min tid! På med locket. Yes! Skaka! Sätt ner. Oh. 44, 40, 98. Det är en snabb bryggning. Det är en snabb bryggning. Inte riktigt klart än.
Men vi kan effektivisera det ganska mycket mer. Koka upp det snabbt som satan här. Ner i grainfadern. Sen kan pumpa ner det i vår kylare. Det har gått så mycket snabbare. Jag har nu dragit ner dem 50%. Så är det. Sen är det bara torrhumlingen kvar. Jajamän, 150 gram. Vad blir det för humle? Vic Secret, Simcoe och... Centennial. Centennial. Eller? Ja. Inte musik? Nej. Musik, Amarillo. Vi tar dig sen och provsmakar. Nu ser alla normala ut på bilen. Så nu kör vi. Men idag ska vi prova världens snabbaste. Ett världsrekord. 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 Ja, det har ni ju sett. Så nu får vi se hur hon smakar. Mm. Det ska bli jävligt spännande. Mm-hmm. Ja. Bör det bli ingen väska överhuvudtaget. Den jäst ju som den skulle. 10-1-0-15. Så typ 6%. Men jag tycker vi kakar upp. Ja. Prova. Visst, det var där jag skulle hålla. Så. Jävlar vad skum. Bra skumkrona. Jävlar vad kompakt. Men det är jävla bra tryck i flaskan alltså. Jag fattar inte, för att vi har inte mer kåsyre alltså, i flaskan. Det kan inte heller vara så. Alltså, det gör inte. Nej, kolla. Detta är flaskbomber. Kolla. Det här kommer nu. Spännande. Nej, jag tycker bara med tre. Helvete fan alltså. Flasktappningen minns jag var lite problematisk för oss. Ja, det var en jävla kväll. Vi var helt lost där. Så. Men... så jag vet om att vi fick med jävligt mycket skit ner till sekundärkärlet. Mm. När vi skulle flaska därifrån sett. Så det kan vara att det har hängt med vissa grejer. Så att det är med som din då, att den har fått extra och den har gäst vidare på flaskan. Ja, alltså det verkar ju så, för jag menar, det var ett jävla tryck i flaskan också. Vi har ju inte mer socker än de här vi brukar. Nej. Så att någonting är där. Det där är någonting där liksom. Ja, där har du lite gäst där. Men ja, det är ju nice skum ju. Ja, det är ju jävligt tätt skum. Ja, extremt bra skum. Alltså, det luktar ju fruktigt också. Det luktar ju jävligt gott. Mm. Det doftar IPA. Nu får vi smaka. Världens snabbaste IPA. Men okej. Ja. Ingen beska. Mycket juice. Ja, jag tycker att det är klart att det är beska. Ganska mycket hade jag velat säga. Eller? Jo, här kommer den. Ja. Nu har jag rullat runt den. Mm. Såhär gräsig beska. Ja, där kom den. Du hör du... ja, jag vet inte. Det är liksom en fruktig ton i alla fall, aromen. Men det här är något lite konstigt. Ja, men det känns som det är lite bränt. Alltså, eller är det någon pepprighet? Jag vet inte fan. Jag vet inte heller. Nej, men där är någonting som doftar lite konstigt, eller hur? Vad fan är det då? Nej, men det är nästan lite kemikalier på något sätt. Men okej, nej men helt där. Alltså den smakar ju IPA. Det smakar ju som en och halvt decent IPA. Ja. Det gör det. Men det är ju märkligt att det är så mycket beska. Ja. För att vi har inte kokat. Nej, det är ju bara torrhumlingen i den. Ja. Men sen är det också grejen det att vi använder ju humle som vi har haft i frysen ganska länge. Vi har tagit därifrån. Så här, det var ju verkligen bara... det var en kylrensning liksom. Ja, det var ingen nice humle hade jag velat säga. Men vad var det vi hade? Vi hade typ Simcoe, Amarillo och Vic Secret. Ja, vi bara blandade ner allt vi hade typ. Hade vi lite musik också? Ja, musik. Yeah. Exakt. Så det är ju klart att för experimentets skull så använde vi ju det vi hade. Men jag tror att hade vi slängt i köpt humle eller haft bra humle så tror jag faktiskt att det hade verkligen inte kunnat funka. Alltså den är ju inte äcklig. Nej, för jag tror det är humlen som, alltså humlen, den gamla humlen som gör den lite konstig. Mm. Den kan vara lite halvoxiderad humlen sen innan. Ja, det känns lite så, ja. Så det är ingen nice färg, det ser ut som diskvatten. Ja, men det är väl det att den är lite oxiderad. Ja. Det är väl sen om någonting annat hänt på flaskan också. Men jag tror såhär, det första definitiva, det är ju humlen. Ja, det är kombinationerna alltså, där kan inte vara de bästa. Nej. Gammal humle. Alltså man känner ändå liksom amarillon och alltså den smakar ju fruktigt. Ja. Det är bara, det är någonting i aromen som stör mig bara. Men alltså, hur fan, vad förväntar vi oss egentligen av den här ölen? Alltså, ingenting egentligen. Det var kul att testa liksom. Yeah. Jag förväntade mig att den skulle funka alls. Och nu funkar den nog typ till 60% med gammal humle. Mm.
Vi provar en gång till och så kör lite fräsch. Och så ska det bli ännu snabbare också. Och ännu snabbare. Ja, vi måste kapa tiden. Ja. Vi måste hitta 10-20. För gör vi det i grainfather och kopplar på kylningen. Så, alltså så fort på minuten är klart så bara drar man igång kylningen också. Så tror jag vi kan kapa lätt. En kvart eller vad? Ja, men då vet vi att det kommer en världens snabbaste IPA 2. Där vi ska kapa tiden och vi ska använda riktig humle. För då kan ni visa er till er att okej, ni kan göra en öl hemma på under timmen. Och sen så kan vi använda effektivare jäst, typ kvekjäster. Ja, hade vi då kunnat få ut den så här, för då räknar vi på minuten, blir det ju. Och då tar vi in bryggningen och sen så jäsningen, då klockar vi den per timme också. Så när den är klar så bara pop ner i flaskan direkt i fart. Ja, fart också. Och bara tvångskolsyra skiten. Men, ja. Men den funkar. Ja. Den här funkar ändå. Så har ni humlerester hemma, stick och köp några påsar maltextrakt, koka upp det. Ja, och sen bara torrhumla. Ja. Kyla och torrhumla. Så har ni i alla fall öl, så behöver ni inte slänga humlen. Exakt. Men ja. Den är spritig alltså. Alltså man doftar nu, när det är mindre i glaset, det känns som den blir spritigare och spritare på något sätt. Åh jäklar ja. Alltså rent doftmässigt. Nu luktar det typ så nästan... Ren etanol. Ja men precis, det luktar ju liksom bara sprit nu. Det luktar typ elefantöl här nere i botten. Ja alltså, jag vet inte fan någonting. Ja. Men gillar ni såna här experiment, gilla klippet, kommentera och så prenumererar ni på kanalen. Mm. Kommer med förslag vilka experiment vi kan göra. Ja. Kommer med. Det är något med förslag. Så ses vi nästa gång. Ja. Skål. Hej på. Vi vaskar den här skiten. Slängde. Det är ju ändå någonting gott till. Ja, det är det. Men jag tror det är bara för att det är mängd. Kolla så mycket gästar. Ja, men det är det med att ha helt någonting. Ja, det måste ha följt med gäster.